Myra direkt från Liverpool City Center. United Liverpool imorgon. Your thoughts on the game? When you walk through a storm, I'll break it 4-0. Dö. 4-0. Ja. Två gånger Carragher. Ja, du han ler. Ja. Två gånger Carragher, inte självmål för en gångs skull. Och jag en gång svarade så en gång Carroll i sista 9-8. Du, nu har du sagt väldigt mycket gott om Mjölner här idag. Hur mycket savner du gutta i Narvik? Nej, savner jag väldigt. Alltså det där blev en sån tribute till Mjölner. Savner gutta väldigt, skulle gärna varit där uppe och spelat. Jobbsituation till sig att jag inte kan det. Och det är egentligen grunden att det är det är på grund av jobbsituation. Jag vill jobba med något som är relevant för ett utdannelse. Hade det inte varit det så hade jag varit i Mjölner i varje fall ett år eller två till. För det är en kjempeklubb. Men vi ordnar i alla fall Whitecliff, så nu har en kjempestopper här sån. Jag vet väldigt gott vad han står för och han kommer att bringa mycket bra till Mjölner. Supert. Du Fredrik, nu ska vi till Östland ett par kamper. Kan vi regna med att se dig på tribunen? Det är gott att vara Narviket. Klart du ska på kamp. Jag ska stå samma Kenneth och fan har glömt vad jo Viktor alltså. Viktor, jag och Kenneth och Viktor vi ska stå och synga lite på samman. Mjölner själv hänger hemma. Ja, och så en ting till. Du kan du komma till Narvik nästa gång? Jag ska upp och dyka ett par gånger i löpa ett par tre år i alla fall. Så det ser på Narvik stadion en gång en eller annan gång. Och då ska bo hos Markusen så nu har vi det på tape. Härligt. Fredrik, tack för härlig intervju centralt i Liverpool. Ut.